Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del 17, tror jag det blir. Om ni ser någonting flyga runt här framför kameran så är det bananflugor, för vi är helt fullt ute dem nu. Så om ni undrar vad det är, vad händer nu? Där uppe är den, sniper. Ah, jag äger på sniper utan att skryta. Det måste ni erkänna, alltså jag är ju inte sämst på sniper, det vill jag inte påstå. Där uppe är en jäkel, det är tag. Haha, älskar den här. Och det är en sån med. Dö. Kan ju ta något bättre vapen i och för sig. Shit. Har jag inget vanligt, den här hade jag. Dö. Stör på att de ska flyga ner sådär efter man skjuter dem. Okej, nu kör vi. Daj. Det är ju såna överallt. Okej. Vad ska jag göra? Vad skulle jag göra, sa du? Här. Okej. Det kan vi göra. Vi kan sätta en bomb på väggen. En gubbe där och en gumma där. Det var dynamit här, sa han. Han var med i Jönssonligan. Och nu är det en sån här jäkel vad det är med. Inte, nej. Nu kör vi! Det gick ju bra. Oj, där var det. Där uppe var det en liten fire, höll jag på att säga. Inte en fisk, men groda snarare. Ja, de har sådana här shotguns. I want a shotgun! Dö! Tack! I want a shotgun! Fick jag? Ja, jag fick den, okej. Nu kör vi! Yeah. Åh, det var en till! Hur kan han dö av att man gör så? Det är lite overkligt. Kom igen. Bra. Bra jobbat. Varför dör ni inte? Ni bara kommer ut er hela tiden. Shit, nu är jag på det. Nu måste jag hämta min andra lite. Medan jag reloadar mitt vapen. Och där uppe är den. Kan jag skjuta det härifrån? Inte, nej. En pyro, eller vad det nu är. Inte pyro, men eller, kanske det. Vad är det för någonting? Det var den där, ja. Den här är så jäkla bra. Okej, du kör. Den är med. Nej, jag missade. Okej. Jag tycker den är bra i alla fall. Du får säga vad ni vill. Men jag tycker den är bra. Okej. Det kan jag göra. Alla mina kompisar är döda, men... Who cares? Shit! Döda! Okej. Kanske vi ska slösa på den här så mycket. Shit, det var en sån där inne. Här var lite skott. Ja, det är för att de är döda. Ni får lära er sånt här. Shit. Kom igen. Nu är det bara en kvar. Jag älskar den här kniven alltså. Den är mycket bättre än de liksom har göra milen med vapen. Med sitt vapen. Shit, då slänger bomber. Gud. Skynda dig. De slänger bomber. Det här är inte bra. Nu är sådana med. Vad var kan? Gör det där. Skynda dig. 2-1-0. Och det är en här inne. What the heck? Hur i hela friden kom du in? Ja. Det kan man undra. Så, nu är du orden. Okej, då kör vi. Die with my bad hands. Eller, du ska inte dö med mina bara händer, men... Loading screen, yes! Det gillar vi. Vad hände? Nu lever ni igen! Hur är det hela helsike? Jag vill att ni skulle vara döda! Dö! Jag vill inte bli så där fin mot dem som jag blev förut en gång. Det är lite onödigt. Shit!
Shit. En elit. En till elit. Dö. Backa. Dö. Nej. Dö. Åh shit, det här är inte bra. Jag måste vänta till jag liv. Kom igen. Backa. Åh shit. Dö. Varför dör den inte? Den borde ju dö tycker jag. Nu dör den. Tack och lov. De slänger bomber. Jag borde verkligen leva upp min squad. Ja, tack för att du sa det. Han lever fortfarande! What the heck? Nu kan han inte överleva. Hur i hela helsike överlevde han det där? Ja, först... Så ni ena. Bananfluga. Okej, ja. Det är bara att försöka igen. It's only to try again. Ja, det var här. Det var inte så det jättelångt. Nu måste vi vara redo med den här och skjuta rätt. Skjuta riktigt. Skjuta ordentligt. Okej, nu kör vi. Är ni med? Jag ska bara peppa på den här direkt. Okej, nu kör vi. Du borde snart dö. Dö! Hur kan den inte dö? Den är odödlig. Jag lovar, den är odödlig. Ah, vad gör du? Han dödade mig. Vad hände med det här spelet? Okej, jag ska kasta granater om en gång då. Det borde funka. Det borde funka. Okej. Jag kör med den här. Okej. Då kör vi. Jag är redo. Okej. Kör vi. Dö. Han borde dö. Jag tycker han borde dö, tycker jag. Reviva mig. Bananflug skit. Nej. Det här är svårt. Hur gör jag? Hur? Ska jag bara bära mig åt? Vi kan testa att först skjuta slut på den här. Sen typ slänga granat. Vänta ett tag. Jag kan ju röra dem där först, för de kan ha lite sådär. Okej. Han bara... Okej, det var alla. Och det borde vara några där med. Typ. Där är den. Och han var nere. Och där kom den till flygande. Okej. Vad är det för... Vad är det då på ryggen? Okej, om du står här... What the heck? Ska han kasta något eller vad fasen? What? Titta här. What? Kasta spjut eller vad fasen? Okej, det var konstigt. Okej. Nu måste jag fixa den här. Okej, då kör vi. Jag måste ha en taktik. Nej! Okej. Aisa. Okej, då kör. Oj, jag dödade min kompis. Det var inte meningen. Förlåt. Oj, jag dödade min till kompis. Åh, han dog! Jag är så grym! Typ. Och det här är hans vapen. Det är ju den där kul... Eller den där kulsprutan, va? Jo, det är det. Gud vad gött. Den är så jäkla bra. Typ. Jag vill ha quick draw pro på den här. Inte quick draw, men sleight of hand. Så jag kan reloada fast då. Men det kan jag inte, för det här är Star Wars och inte COD. Okej, vart ska jag? Where shall we go? Är det här inne? What? Inte där, nej. Här. Oh! Ah! Det är mycket enkelt. Döda dem här när man har den här. Oh, shit. Ja. Jajamensan. Okej. Okay. Gud vad det blev. Jag tror det var något typ någon... Man bara går så här bara. Puff, så kommer en boss här typ. Vad fasen är det här? Vad i hela friden? Det är en dinosaurie eller någonting. Det kanske är Wookie-kött. De tillfångatog ju Wookie, sa de ju. Så man vet ju aldrig. Det är ingen sån.
Kan jag ta den? Nej. Glitcha upp det här kanske? Nej. Inte det. Okej. Okay. Vart ska vi? We need to get him out of there. Slice into the Trendo security network to open that cell. Okej. Det fixar vi. Jag ska bara kolla lite till på det. Kan jag skjuta honom? Can I shoot him? I just want... Jag gör save state här. Ifall att han skulle typ gå emot mig och döda mig eller någonting. Han verkar ju liksom... Han verkar ju inte odödlig eller... Jag vet inte. Han gjorde ett av trä, okej. Det är därför. That's why. Kan lika gärna säga att jag tillbaka mina skott. Ja. Okej. Okay. Då slicear vi den här saken. Hold on, big guy. Mercs. Oj. Shit. Shit. Tror vi är säkra nu. Nej, det är vi inte. Kan han inte dö? De dör mycket enklare om man siktar. Det gör de faktiskt. Hjälmen åkte av. Det är bra. Det är ju bra. För det är liksom det som utgör hela skyddet. Okej, nu gör jag det. Nu måste jag göra det klart. 2, 1, 0. Kom ut nu, lilla vän. Nalle. Hej. Här kan jag sätta en sak. Det ska jag göra. Ja. Vilken fin fängelse ser jag. What the heck? Ska man hänga i den där? Ja, det kan man göra. Det är inga fler här. Nej, då spränger vi. Spränger vi skiten. Där var han till. Du står där lite fint och väntar på att dö. Det var bra. Okej. Okay. Oh shit. What? Oh, vad coolt. Haha. Jag vill bli en Wookie när jag blir stor. Nej, jag bara skojar. Okej. Okay. Ja, men han fixar alla. Han behöver inte liksom... Okej. Jag ska inte skjuta honom mer. Jag kan sätta på den här. Så. Då kör vi. Ingen här. De kastar grejer på mig. Okej. Okay. Är det en lit? Det är lite fasen. Åh gud. Det är inte bra. Fixa. Döda dem. Du gör det här. Du klarar av det här. Bra. Bra du. Du bra. Åh. Tack. Jag måste ladda om hela. Han fixar honom. Det är lugnt. Vi kollar på striden här. Det är en väldigt liksom. Och Wookin slår till med högen. Och sen kommer Trandoshan lite och slår till. Han missar. Och så kommer Wookin. Slå ballen av. Skit. Wookin har dött! Wookin har dött! Jag upprepar! Wookin har dött! Det här är inte bra! Dö! Shit! Hur kunde Wookin dö? Åh, han dog. Okej. Det var kul. Vad händer med kroppen? Vad händer med kroppen? Skott. Okej. Det var kul. Jag ska alltid minnas den där Wookin som en bra vän, som en prima hjälte. Fastän att han inte dör en liten. För det var ju faktiskt jag som gjorde det, men i alla fall. Okej, och här var en till gubbe. Amen. Jag vill reviva honom, du får inte. Jag gör det. Jag fixar det här. Okej. Och så har vi en till, va? Ja, du kan hjälpa honom där. Då så. Då är vi väl nästan... här kan vi leva upp. Här kan vi leva upp oss med. Så. Vi är redo för nya utmaningar. Men det, mina vänner... Det ska vi göra nu! Nu trodde jag skulle säga nästa del. Jag skämtade bara. För jag är så lurig. Ja. Men det gör ingenting. Vi kör vidare. Även om vi har... Vad ligger vi på? 14? Nej. 15 minuter, ja. Det är ändå dags att avsluta snart. Oj, shit. Jag tror det var typ en boss eller någonting. Ja. Men...
Åh, vad coolt! Kan jag göra så med? Se om det är någon checkpoint. Checkpoint här. Oj! Det var en sån. Där det var en sån. Sån liten gubbe. Ni är här. Det gör ingenting. Jag tar er med, vet ni. Okej. Okay. Åh, shit! Otrandos. Dö! Okej. Okay. De är döda. De är så döda som de kan bli när de är levande. Åh, var en till fluga. I alla fall. Här under kan jag vara. Vad mysigt. Det gillade jag. Okej, vi går upp. We go up in the wall. Okej. Through the window. Okej. Nu ska jag bara hitta Tarful. Men det ska jag göra i nästa del. Så, tack för att du tittade. Jag ska göra save state här så att jag inte liksom gör någonting fel. Den kallas tvåan där, det kommer jag ihåg. Ja, i alla fall. Som sagt, tack för att ni tittade. Lämna gillning, en kommentar som vanligt. Så syns vi del 18, om det inte blir 17 eller 19. Så hej då!